Hallå allihopa och välkomna tillbaka ska det vara till Jasp Gamer! Ja, idag mina kära goda vänner och Johannes som är närvarande men inte helt. Ska vi köra lite barndomsspel från min barndom kan vi säga. Från Lattjo-lajban, sommarlovs. Kul! Ja! Kan man ha kul på sommarlovet menar du? Nej, eller jo, det är klart. Eller inte om man bränner över någon i solen. Precis, alltså de ser ut att ha det ganska skönt om på omslaget. Väldigt full bil de har bara. Ja, alltså jag misstänker eftersom det står på insidan att den här CD-ROM-skivan är distribuerad av Cosmos-mobilen Renault Scenic. Ja. Så jag misstänker att Renault har varit med och sponsrat det här spelet. En baguettebil. Ja, vad fan. Men det här körde jag i alla fall mycket som barn. Ett av de få spel jag faktiskt fick i present. För hela familjen. Tagga. Nej. Från 1999. Bra årgång. Det är som ett fint vin. Eftersom det är sommar så tänkte vi att nu jävlar, nu ska vi ha kul. Ja, okej. Sommarlovskul. Men ja, fuck it, nu kör vi igång det. Jag har redan glömt bort vad det är. Young IQ. Fan. Upp en ja, okay. Men alltså, käften. Ah, seagulls. Effing seagulls. Feta effekter. Det här är 99, det har jag hört. Ögeupplöstes. Ja, här har vi det. Det står på Renault på parkeringen. Ja, den står fan där. Här har vi det, gör så här. Ta dig till de olika ställena på stranden genom att klicka på dem. I husvagnen så finns ett spel som passar för regniga dagar. Går du till rutschkanan så hittar du ett kul spel där det gäller att sortera sopor i rätt tunnor. Vad kul! Träningsrummet, så finns det folk som behöver din hjälp med att klä på sig. Va? Och går du till killen med stereo får du lyssna på musik. Du kan när du vill besöka utedasset. Fast där är det nästan alltid upptaget. Det kommer du märka. I bilen hittar du en massa spel som handlar om trafiken. Du kan spela myrspelet med picknickfamiljen och i glasskiosken så får du blanda till olika glassar. Du kan även banka på glassar med en klubba. Varför? Varför? Hostavlan sen, då kan du få en massa fakta om Sverige. Men där hittar du också även ett snurrigt pusselspel. Helvete vad långt det här var. Har du lust? Han berättar verkligen varenda jävla minigame. Ja, kan inte låta oss upptäcka saker själva. Ja, nej faktiskt. Men vadå hjälpa till folk att byta om? Ja, taggar du inte. Det gör man här inne, där hon skriker. Ja, förstår att hon skrek. Ska vi börja med att byta om kanske? Ja, det låter helt sjukt ju. Ja, det låter spännande, det gör vi. Va? Men det var naken scener här i spelet nu då, det är ju barnspel. Ja. En saggy old dude. Fan. Kolla vad glad han ser ut också. Ja, han ser fan att titta på oss och bara, åh, hej. Det är ni som ska klä på mig. Ja, titta inte mellan benen på den. Jag kan inte klä mig istället. Känner mig exalterad. Nej, men vi kör på en fin liten kjol tycker jag. Kolla, han är fortfarande glad. Ja, han är fortfarande glad så vi kör väl på det. Från... Oj. Fan vad sexigt. Ta den hatten, ja. Ja då. Fan vad snett den satt. Ja, vad i helvete. Sandals! Men snälla du, tycker du att jag ser ut som en tant, eller? Ja. Ja, nu gör du det. Ja. Eller ja, han ser ut som en tant. Ja, ja. Han ska väl ha gubbkläder, misstänker jag. Ja, han tar det. Ta de tröka så vi kan hitta. Ta de brunbeiga byxorna. En riktig gubbe. Nu ska vi anta vad han är för en jävla typ. Den gröna, ja. Den gröna där. Någonting på huvudet tycker man. Det där är jävla plast. Ja, det där är inte... Den gröna kapsen antar jag. Va? Den sitter ju på sniskan. Ja, vad fan. Du får nog prova med några andra kläder. För det här blev ju inte snyggt alls. Men varför har han ens valmöjligheter mellan kläderna när han är i omklädningsrummet på stranden? Ja, har han inte med sig sina egna kläder? Alltså jag tror fortfarande, om jag minns vagt vad de ska ha på sig. Jag för mig att brunt är rätt, byxorna i alla fall. Okay. Det är inte den här då. Men fan vad varmt det ser ut ja, det ser jävligt varmt ut. Det ser ut som en jäkla sticka, tror jag. Okej. Okay.
Åh, tack så mycket. Men va? Mina favoritkläder. Han ser helt... Hur fan ser han ut? Han ser fan skitkonst ut. Ja. Men man kan välja fler här, ser du. Jaha. Här har vi en cool jävla dude. Ja. Men vad fan, jävla rippad också, eller? Definiera rippad. Hans... Jo, men jämfört med den andra gubben. Alltså, han ser fan konstigt ut. Ja. Hans axlar är fan... Det är fan inga muskler. Han skippade fan arm day, fan. Det är bara, han har bara tränat axlarna eller någonting. Ta den gula där nere. Där, ja. Han ser ut som en sån där lite hippie-aktig snubbe, säger vi. Okej, det var nog inte... Jo, men det här är skitfint, jag lovar. Du kommer älska det. Alltså, jag är lite missnöjd. Kojar du med mig? Det är väl ingen maskerad heller? Wow. Ingen maskerad heller. Rude. Tänk om man bara gillar att kvinnokläder på sig. Ja, finns det någon som gör det? Ja, menar jag. Fan, vilken jävla... Han skulle kunna vara klar här, för en del av de här douche-nissarna går ju alltid med bara överkropp. Ja, jag menar det. Han ser ut som en sån där douche-nisse. Jaha. De här skorna, snyggt! Passar perfekt! Men va? Okej. Ja. Ja, ta hon kvinnan. Eller det, nu har du dykt upp ännu. Eller hur många är det? Nej, de är fyra stycken. Ja, de är fyra. Ja. Men vi kläver på alla fyra, tycker jag. Här har vi en äldre dam. Fan, vilken jävla blick. Den ser fan rakt in i själen på en. Vad är det för haka hon har? Va? Nej, jag vet inte. Den ser ut som en pung. Alltså en pung som hänger där. Hon har en pung på hakan. Hon har en pung under ansiktet. Men vänta, vad prickig hon är. Ser du? Ja, hon har fan mässlingen. Ja, för det är inga prickar utanför kroppen. Det är ju bara, det är just där. Ja. Vad fan har hänt med henne, eller? Eller så är det helkroppsfräknar. Hon är sjuk. Alltså, och så några... De där, ja. Nej. Nähä. Men lilla vän, prova igen. Vad fan kallar du lilla vän, eller? Va, hon gillar... Vad duktig du är. What? Tack så mycket. Va? Okay. Nu är det ju bara att ta det enda vi inte har. Det är den gula. Då måste det vara en gula. Och sen den lilla kjolen. Ja. Och sen den färgglada saken. Fan, vad det är. Varför inte... skulle hon vilja ha det? I don't know. Och den sista de... Det är ju dem då. Ja. Yep. What? Åh, himla fint. Tack så mycket. Himla fint. Tack så mycket. Ja, det var det. Med elgitarr i alla fall. Det är ju jag. Vad? Ja, det är du. Ser du inte? Jo, jag ser. Det är ju fan skitlikt. Fan, vad glad du blir. Han ser fan jävligt ut. Ja, men det är likt. Jag har ingen sån där Michael Jackson-näsa som han har. Jag kommer ihåg det här. Det här är så jävla pointless. Man håller bara på typ... Man ska slå på någon musik. Okej. Okay. Det var det med Michael Jackson-skrik. Ja, det var det fan. Au! Det här var det fulaste jag har sett, tror jag. Vad kan den där krabban göra här nere då? Eller den kanske inte gör något. Oj. Ah, fan bra att du sa det. Det hade jag glömt. Det är fan ett minigame det också. Jaha. Kan man göra musik? Det ser ut som en sån där ding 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 ding. Jag kommer heter. Fan inte ihåg. Ja, det är ju det. Det är olika toner och grejer i dem. Ja, just det. Så kan man välja olika. Så blir mörkare. Men vad är syftet då? Vad ska vi göra? Nej, man ska bara spela musik. Okej. Ja, det är typ det. Vad fan är det, en tobad? Ja, Jonathan hade älskat det här. Ja, herregud, eller? Men va? Tjoset! Fan vad kul. Det här är bara för att underhålla... Dags att kika loss lite. Nej, nej, vi lämnar mitt gamla jobb där. Ja, f***ing. Kolla, kan man köpa glass i kiosken där eller? Ja, gud, vänta. Hon är fan konstig. Varför är det en gammal gumma som jobbar kolla, i kiosken? Hon följer musen. Varför gör hon det för? Jag vet inte. Vad det äckligaste jag sett. Hej och välkommen till min glasskiosk. Jädra, vad stockholmska. Välkommen till min glasskiosk. Vadå då? Hej och
Vad är hon? Var det en sån här skruv där? Ja. En pigelin. Tagga. Och en sandwich. Men jag tror inte att det finns någon mjölkfri här. Nej, det här är från 90-talet. De brydde sig inte om sånt då. Hatar de alla. Jag kommer fan inte ihåg. Alltså jag minns att det här är nog typ det svåraste i hela... Minus 23 är det temperaturen eller va? Just det, hur fan gjorde man det här? Kvar 10, ska man göra 10 glassar eller vad? Ja, man ska blanda ihop rätt färg. För att få den eller vad? Ja, för, och först ska vi... Och nu har vi en blå där. Ja, men vi måste ha lila först. Jaha, ja, man börjar nerifrån ja, såklart. Men det är inte det blå och gul som blir lila? Jo, då har du fan rätt i. Jag är fan efterbliven. Så. Nu är jag blå och sen gul. Men nej, det blir grön. Ja, men är det röd och blå då? Ja, men röd och blå är det nog. Ah. Alltså, du får nog börja från början igen kanske. Nej, det hade jag inte. Ja, nej. Så nice. Och så röd drar man i spaken. Aj. Öger. Det lät fan som någon som sket. Ja, det lät inte så nice. Alltså, varför är en jävla tv? Eller vad fan är det här? Jag vet inte vad det är. Jag frågade, satt ju ingenting ut det här när jag var liten, men ja. Nej, men mamma, du hade väl inte så mycket huvud då? Nej, uppenbarligen inte. Ung och dum. Ja! Oj, oj, oj! Försvann glassen. Precis vad jag ville ha. Okej. Okay. Jaha, nu har man får göra olika glassar också. Nu är det bara 9 glassar kvar. Det där ljudet skär fan i mina öron. Ja, det är ganska obehagligt faktiskt. Och så ska det, ja, bara grön. Ja, vanlig grön. Ja. Jag kommer inte ihåg vad som händer när man gjort allihopa. Välj först två olika färger. Dra sedan i spaken. Men vad fan? Måste du göra grön av två färger? Det är ju grönt. Det kanske är ljusgrön. Ja. Ja, det är det nog. Eller? I don't know. Det ser ju ut att vara ljusare än vad det är på bilden. Ja, det, ja, nej, det där stämmer inte. Oh no! Men jag beställde inte en sån här. Jag är ledsen han. Den är också... Men då måste man nog trycka den 2 gånger då. Är det korkat? Nej. Nej. Nej, du måste alltså få fram en färg genom att blanda två, även fast du kan få en färg genom att men vänta, vad blir grönt? Var det inte blått och gult som blir grönt? Blått och gult blir grönt, ja. Ja, det är så de vill att du ska göra. Fan, vad drygt om man redan har färgen. Det är bara för att de vill jävlas. Så jävla slakt. Mm. Gott. Åh, oh, precis perfekt. Mm. Fan, vad otrevlig han lät. Gott! Vad gott! Okej, det är ju för fan någon mörk... Det är fan brun. Det är för en äcklig smak. Vad är det eller för... choklad. Jo, men det ska... Fast man blandar ju bara färger. Det är inte, ja, det är inte smaker vi... Jag fattar ingenting. Nej. Det är bara 4 glassar kvar. Åh, mm. Perfekt glass! Minsan! Tyckte jag det här var kul när jag var liten. Jag ville minnas att det var kul. Tydligen tyckte du det. Ja. Det här är ju sånt där typiskt spel. Det är sommarlov och föräldrarna bara orkar inte med den här jävla ungen. Ge honom något jävla spel som man kan sitta med i flera timmar. Ja. Bara, 20 spänn. Jag ger det här till honom. Ja. Och ja, varför minus 23 grader för att göra glass? Ja, det går ju inte. Det känns väldigt kallt. Ja, det är fan stenhårt då. Ja, det är ju mjukglass den spottar ut, ja, här. Hur fan... Jag vet inte vad grejen är här. Nej, skitskevt. Ja. Here we go. Jag förväntar mig en stor fet belöning för det här. Vad skulle det vara? Kanske få byta om på henne? Nej, ja. En felaktig också, ja, just det. Okej, okay, och vad... Ja, okej. Okay. Vi får 56 poäng. Här finns något mer. Ah, det här. Vad fan är det här? Ja, vad ska slå till? Man ska slå... Men du får inte slå till om den där gubben dyker upp. Nej. Utan det är bara glass. Man ska täppa igen alla hål. Ah. Fast jag vill ju slå honom. Titta, jag klarar det. Vilket spel! 10 av 10. Jäklar! Vet du vad poäng jag fick för det här? Men det var fan! 80 poäng.
Napkins. Men vad... Why? Ah, ja, det var det. Det här är ju ett spel. En badboll. Nu ska vi se. Varför sitter det skyltar i badbollen? Jag vet inte. Oj, klicka på rätt bollar. Här gäller det att ha ögonen med sig och klicka på rätt badboll. Du får ett poäng för varje rätt. Klickar du på fel får du avdrag. Spara på dina liv, du har bara tre. Lycka klicka till. Klicka på rätt bollar. Lycka till. Ska jag klicka på bollarna? Ja, det kan du göra. Jaha. Klicka på rätt klicka bollar. Klicka på rätt bollar. Vad fan, eller? Du ligger på båtbollen. Jag har ingen... Jag kommer ingen vart med musen. Vill du ha musmattan också? Ja. Ja, okej. Okay. Den känner inte av någonting. Det är inte musen det är fel på, det är användare. Håll käften! Hur många gånger måste vi göra det här? Jag vet inte. Jag pallar inte göra det här i 70 år. Nu har vi provat det var kul. 10 av 10. Ja, 10 av 10. Tillbaka till stranden! Japp. Åh, sånt här, vad fan. Papper. Jaha. Åh nej, det där är väl också papper. Ja, men varför åker ingenting i? Men vad fan? Det åker ju bara utanför. Så jävla mycket kan jag inte missa. Metall. Metall. Hur fan är det här ett sätt att lägga grejer rätt? Ingen aning. Det är papper. Nej, gäspa inte nu. Vi har roligt. Ja. Det här är kul. Ja, men jag märker det. Fan vad kul vi har. Plast. Det där är plast. Ja. Den missade. Varför missar den? Den var typ en millimeter. Ja, vad fan. Och då missar den. Okej. Okay. Stycken. Fan, det låter som att de kör en k-pist i öronen. Ja, det var lite jobbigt. 8 stycken i havet. Yay. Ja, där kan det få ligga. Ja, då kan man en stackars gammal krabba som fastnar i någon burk. Flotten. Här gör att hålla många bollar i luften samtidigt. Styr flotten i sidled med pil och mus. Med piltangenterna. Det kan ju du få göra då. Det är ju det, det är sånt här. Ja. Sånt här skit. Men flotten rör sig sjukligt mycket också. Ja, ja det är så det var att spela spel för, vet du. Kast. Man ska röra. Oh shit, no! Man ska röra fort med flotten. Vad flott. Men vad fan, det går ju inte. Jo, det går. Du måste göra det hårdare. Vadå hårdare? Men vad fan, man får ju typ välja vilka bollar man vill rädda och vilka man inte vill rädda. Det var man har mad skills. Vadå mad skills? Ja, det var, ja, jag var klar. 420 poäng. 20 poäng. Nice. Ja, det är ju bättre än 0. Åh, oh, en tält. Ligger de gökar här inne. Det var en gubben. Han helt galen. Vad fan gnäller du över? Du var ju... Det är ju han. Det var ju han vi slog på. Ja, jag tänkte väl det. Jag tyckte jag kände igen honom. Vad är det här? Varför är det en massa paket med bilder på alla grejer? Klippdockor? What? Klipp ut alla delar och klistra upp på kraftigare papper. Färglägg. Ja, oh, man kan skriva ut usch. Dem. Åh, oh, I get it. Varför glassrecept. Jaha. Du kan göra så här, ja. Men vad fan? Det här är bara massa skit du kan skriva. Ta bort det här skräpet. Varför ser han så arg ut också förrest? Luffarschack. Ja, du, ja det här är bara grejer du kan skriva. Ah, screw this. Lufferschack. Tryck på de här jävla. Vad helvete. Kolla på ungen där. Ja, för flashar han så tänkte jag säga. Han visar fan. Ser ju jävligt creepy ut också. Men va? Jaha. Fan. Men varför? Det är spel. Det är så här det ska vara. Banan. Myror. Akta er. Inte. Ja, det var fan ett spel. Okej, okay. Starta spelet. Hur gör man? Vad är det för spel? Hur gör man? Rädda picknicken. Din uppgift är att skydda picknicken från attackerande myror och snurra krabban i olika riktningar. Ah, okej, okay, ja, det här kommer jag ihåg. Det här är fan ändå rätt kul. Det är jävligt stressande, men... Ah, det är som en shooter, typ. Typ. Yeah, en barnvänlig shooter.
till att man är en liten jävla krabba. Ja, ofta att den där familjen har en krabba som hjälper dem att... Helvete vad svårt det här var. Var får han vattnet ifrån? Är det vatten han skjuter i? Eller han eller hon eller det eller henne? Det är ju ett jävla sugrör i den här tårtan. Ja då. Men vad skjuter krabban iväg då? Vill du verkligen veta det? Hur länge ska det här hålla på då? Tills... Ja då, tills jag dör. Okej. Mäscha bara! Ja, man förlorar kraft va? Eller? Eller vad är det där? Nej, det är mitt liv. Okej. Okay. Varför var då kraft? Det är myror i tårtan. Ja, myror i tårtan. Ja, det var det. Vi fick myror i tårtan. Fan kul. Ja, inte bra. Antar vi kollar in husvagnen. Nej, jag gör husvagnen. Ja, men då ska man gå in i husvagnen. Okej. Okay. What? Va? Okej. Okay. Why? Ah. Varför? Okej. Det regnar. Jag ser det. Men va? Nu regnar det bara utanför det fönstret. Ja. Fan. Fan. Åh, ett spel! Som jag har längtat. Nej, skojar du? Den öppnar fan upp. Det är fan luffarschack, fast A-stort. Men det är väl inte ens den, i spelet? Nej, den öppnar upp ett separat spel för... Wow, fy fan. Vad snacka om att snåla. Så jävla billigt. Vad fan, vi orkar inte göra ett eget. Vi bara defaultar till liksom Windows-skräpet. Är det fyra i rad? Ja, det är fan fyra i rad. Alltså, vad fan är detta? Händer. Fy fan vad billigt. Aj, aj, ja. Jag blir fan arg. Fan vad korkat eller? Nu måste jag ju vunnit. Det är ju fyra i rad. Är det fem i rad? Är det checkers? Vad fan? Ja, jag fattar inget. Jag fattar ingen. Ja, alla luckorna är ett jävla spel. Här går vi sådana. Men vad fan? Igen? Otello, really? Det kan man ju spela utan att ha det här spelet. Ja, är alla sådana här... Solitär, nej, solitär, fast i... Har de gjort det här spelet? Åh, det här kommer jag ihåg! Det är som potatishoppen, popparna i Petsen och finns i trädgården. Okej. Okay. Fast det här är fan... De sätter fan svårighetsgraden på högsta direkt. Okej. Okay. Över tills du bara har en kvar. Jag har ju redan fuckat upp det här. Ja, det har jag. Alltså alla ljudeffekter i det här spelet, alltså det ger mig huvudvärk. Ja. Ja, nej, jag har fuckat upp det här nu. Det är bara att ta stopp, det står inte ens game over. den tog vi va? Ja. Då ska... Det här kommer vara ett jävla pop-up-spel, ja. Eller hur? Alla mindre luckorna är väl sådana? Japp. Men vad fan? Åh, vänta, fast det här är fan kul. Det här är okay. Fan kul. Det här, det här körde jag mest av allt. Det här är typ det roligaste. Ja, ja. Det här är ju sånt där klassiskt. Gör så. Vi måste ha den badbollen. Jo, vänta. Vi gör så här. Fuck you. Mm-hmm. Så. Den badbollen också. Hur då? Vi har en dynamit, har vi. Ja, just det. Jag plockade upp förut. Hur använder man den nu igen? Är det som är dynamit? Ja, det var det. Så. Oj. Fan vad logiskt. Ja. Så. Whip. Home free. Bra gjort. Wow. Och det här blev svårare och det här blev svårare och svårare. Jag vet inte hur långt jag kom på det här. Jag minns att jag var så jävla noggrann att min OCD typ kickade in, så jag var tvungen att ta varenda ruta om jag kunde i hela spelet bara för att störande. Jag tror efter du är störande. Nej. Så nu blir vi av med dem. Men det är skönt att bli av. Och så just det, jag försökte om jag kunde trycka alla stenarna till ett hörn också om jag kunde. Ja, jag var fan konstigt jävla barn. Ja, men ni spelade era coola spel och det här var jag som ja, spelade. Ja, fan är det. Jag satt hemma och lirade Gran Turismo och så satt du och gjorde det. Ja, du satt och spelade Gran Turismo och jag satt och körde fucking det här. Otroligt. Åh, this brings me back. Det här skulle jag fan kunna sätta mig och spela igen bara för att. Gud. Och det är en badboll kvar där borta. Ja. Filad. Nu måste man ju spränga det här rätt. Så att man inte spränger en boll, för då är det kört. Jag tror vi gör så här. Så, det känns bra. Ja.
Nu har vi alla bara. Var är dörren där borta? Wee! Vad kul. Bra gjort. Tack. Ja, det här kan jag vet inte hur många banor det var. Men fy fan. Good times. Hade vi haft mer tid hade jag fan spelat det här hela dagen. Vad äckligt. Jag hade inte spelat hela dagen. Det var den, va? Ja, nu är den minsta kvar. Ja, nu ska vi se vad det är för skit. Det är schack. Nej. Ja, okej. Okay. Ja, men det är ändå... Alltså, vad fan. Jag kan fan spela schack. Ja, jag vet inte. Jag har aldrig brutit mig om att lära mig schack. Ja, och Simon satt och spelade mycket schack. Fast han vann alltid. Mm. När vi gick på gymnasiet. Vi gick till biblioteket och satt oss på håltimmarna. Mm. Och så satt jag och läste illustrerat vetenskap samtidigt som vi spelade schack. Ja, vi var nörda. Ja, jag märker det. Och käften. Vi har dasset och bilen kvar. Bilen kan vi ta sist. Mm. Men vad fan? Var det bara det? Ja, just det. Det hade jag glömt. Ja, men herregud. Eller? Fast det är olika varje gång, tror jag. Var det olika? Japp. Tryck en gång till. Ibland är det så här. The fuck? Det här blev ju hur bra som helst. Okej. Hallå där. Kom tillbaka om en timme. Jag sitter i en timme. Jag läser Fantomen, tagga. Njö. En timme också, jävlar. Ja. Vad fan gör du där nere? Wow. Alltså fan sjuk ut. Men vad fan. What? Men vad? Stick iväg, här är du upptaget. What? Vad fan. En gammal gubbröv. Han flashar fan röven. Där är han. Va? Men varför sover du där inne? Ja. Okej. Vilka röda ögon. Va? Vem är du? Stäng. Ja, men vi hoppar väl in i bilen en sväng. Ja, det är väl ändå vi inte har gjort. Den där, vad var det? En Renault? En Renault Scenic. Yeah, så låter inte en Renault Scenic. Varför kör den in omklädningsrummet? Frågar jag inte. Men de har ändå replikerat hur den ser ut ungefär. Ja, de har gjort det noggrant. Men det är ju för att de var sponsrade. Så de var ju tvungna verkligen göra. Bara kolla vad snygg interior det är. Köp den för fan. Ja, man märker. Det är ungefär så de ser ut. Ja, ungarna kommer så här. Men pappa, kan vi köpa en Renault Scenic? Kan vi köpa en Renault Scenic? Jag såg det i spelet. Men vad är det för skyltar och sånt där nere i bilden? Nej, de går inte... Jo. Ja, okej. Det fan var logiskt. Det är klart att det är de som är spelen. Ja, det är Memory. Ja, det är det. Ja, man får lära sig vägskyltar. Vad bra. Fast ändå inte. Jag tror de var ovanför varandra, de två. Alltså, ja. Ja, och så där nedanför. Ja. Ja. Fan vad svårt. Troligt. Okej. Det var ju Homer Simpsons! Ja, vad fan! Man bara rippat off. Det var det. Ja, det var det. Då tar vi nästa skylt då. Ja. Nu lär vi ungjävlarna. Men det är ju bara Memory igen. Ja, fast det är andra skyltar. Men palla, fan, eller? Fan, vad tråkigt. Är det här också Memory så blir jag fan pissed. Men, nej. Nej, okej. Okay. Ja, men okej. Nej, okay. Något annat. Det här, nu... Okej, badplats. Ja, cykelväg. Avsmalnande, det den, ja. Sen barn. Varning för älgar, vilka svåra skyltar. WC. Alltså, det här kan jag ändå appreciate. De försöker lära unga... Där nere, ja. Lära ungjävlarna vad som hur skyltar funkar. Det är så att... Ja, det är väl i alla fall något utbildande. Ja, bra gjort. Tackar. Bra gjort. Och så, vad en kvar. Jag känner att den kommer också vara... Ja, två av... Ja, eller vad det är. Ja, men, nej. Det. Så kul ska vi inte ha det. Nej. Nu har vi fan gjort allt i den här bilen. Ja. Ja, så låter det inte. Det är nog sin ick. Men vadå, har vi gjort allt i spelet också nu då? Jag tror... Nej, vänta. Tavlan har vi inte tryckt på. Den har vi inte tryckt på. Sveriges landskap. Sverige har 25 landskap. Alla med sin egna särart. Okay. Mm, alla landskap har något som utmärker och gör just det landskapet speciellt. Mm-hmm. Det kan vara en dialekt som hello there. En maträtt eller kanske en annorlunda natur och kultur. Om du planerar att besöka ett landskap eller om du bara vill veta mer.
Gå till tältet. Åh, där finns det massor av turistinformation. Ja, det tänker man ju sitta och läsa. Om alla landskapen som du kan läsa eller skriva ut. Klart att du kan skriva ut också. Klicka på ett landskap så får du veta mer. Ja, men vad fan är det jävla info? Lappland. Folkmängden på den tiden, 99, ja. Vänta. Tryck på Västergötland. Västergötland. 1 miljon. Jag tror att det är mer nu, men ja, det tror jag också. Han skiljer mycket snyggare. Alltså, Lappland, de har fan en nästan nyker. Det är ingen jäkla neandertalare eller något. Har de fortfarande den, tror jag. Norrbotten, Gotland. Ja, men vad kul. Jag har bott på Gotland. Det är ja. Här ska du få se på grejer. Vad fan är det här? Va? Ska man? Lappland. Ja, men det känns ändå lite roligt. Ja, om du säger det så. Varsågod. It's all yours. I've said too much. Men jag börjar väl nerifrån och upp då, tänker jag. Ja, det brukar låta så. You know? Du måste vända på den. Hur fan vänder man den? Ah! What? Vad hände? Ja, spelet kraschade. Oh no! Wow. It crashed. Vad fan? Jag bara flyttade på Västergötland. Jo, för att rotera den så måste du köra in den i den där... Jaha, in the mill-saken. Ja, windmill. Det är ingen windmill, det är fan ett vindkraftverk. Ja. Gotland? Men jag tänker att jag bygger nerifrån och upp, tänker jag. Ja. Faktiskt. Din jävel. Men var det Skåne? I min röv. Ja! Det var en... Eller av tre kanske. Jag ska ha Blekinge. Det är en liten smal jävel någonstans. Jag tänker bygga nerifrån upp, säger ja, jag. Ja, jag hör detta. Vad fan, det kommer ta 10 om du ska leta upp det här jävla landskap. Jag hittar det. Och nu ska jag ha Halland. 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 Fan vad korvstoppad den lät. Halland. Halland. Ja, vi är ju från Västergötland. Ja. Eller Skaraborg. Vi är från Skaraborg och vi är från Lidköping, inte Linköping. Eller som lokalborna brukar säga, Lesch. Lesch. Värmland. Ja, tar du inte bara den stora feta jäveln, där vet du ju vart han ska vara. Lappland. Ja! Där är ju så, helvete, de får en sån jävla var stor... Var de så mycket, och ändå har de jätteliten befolkning också. Ja, vad fan. Aj, alltså, det är ju mycket berg och skit, men... Skumt. Fast de fryser ju röven av sig, så det är alltså konstigt att ingen vill bo där. Det gör de. Nej, det var inte det. Nej. Anja! Ja, oh, fuck. Nej! Alltså, vad fan. Så man gör fel så pajar det. Ja, eller någonting. Ja. Alltså, man bara, nu gjorde du fel, nu kraschar vi. Ja, nu lägger vi ner. Men vårat landskap finns ju. Ja, ja, det är det viktigaste. Ja, absolut. På rätt ställe också. Ja, men det var sommarlovskur. 20 roliga familjespel. Roliga vet jag inte. Ja, men tack så mycket då. God kväll, morgon, middag, eftermiddag, jul, dag. God jul. Nej, men beroende på när ni tittar på detta så god jul, kväll. glad midsommar. Ja. Glad påsk. God middag, morgon, eftermiddag, kväll. Happy birthday. Ja, grattis på födelsedagen du där. Du där. Vem du nu är. Ja, du men vet grattis, säger vi. Du vet vem du är. Ja, du vet vem du är. Grattis så mycket på födelsedagen och grattis till din dotter också. Kan du ha fått, möjligtvis. Mycket möjligt. Fast det kanske är en annan person, kanske inte den som fyller år. Nej. Och grattis till studenten också. Varför 2022. Och grattis till nya jobbet. Vad fan. Och grattis till koloskopin också. Ja, hoppas de inte hittar något farligt. Ja, nu ska vi gå och köpa glass. Ja, det ska vi fan göra. Ja. Tills vi syns nästa gång. Hejdå.